bra. Henrik och jag är två entusiastiska amatörfotografer som vill lära oss att ta bättre bilder. Men vi har insett att fotografi handlar mer om hur vi använder huvudet än själva kameran. Vi fotograferar mest våra kompisar, barn och sånt som ser snyggt ut på bild. Det blir foton som vi gillar, men som riskerar att bli totalt ointressanta för andra. Men hur gör de som får sina bilder att bli angelägna för alla? Det ska vi försöka ta reda på. Kommer du, Schiffer, så tittar vi på bilder här. Ska börja kaffe. Du vet, jag var på Centralen i förra veckan. Jag skulle fotografera. Ja, men vad fan, jag försöker berätta en grej. Jag gör kaffe, jag har en kaffe kvar. Så, säg igen. Så här var det. I den här spottkoppen så är det ju, den är ju liksom rund. Ja. Men så står de så här. Det blev som en smiley! Säger du det? Det blev som en smiley, det var hela spännande historien. Nej, men fan, glöm det. Det blev som skit en smiley. Skit i kaffe då, får du en kaffe? Nej, det blir ingen bild heller. För jag kan inte komma upp varifrån, men de stod som en smiley. Ja. Vad mysigt det var i Indien. Ja. Kolla här. De här, ja. Här var det mysigt när vi var där i poolen. Ja. Här, djuren i Indien har jag fotat. Här skrev ju Kipling Djungelboken. Det var ju här, så tänkte jag att... Så tänkte du att han kanske såg de här två elefanterna. Ja. Du vet ju att samtidigt här på hotellet, utanför hotellet, så rullar runt barn utan armar och ben som tigger pengar rullande på såna här träbrädor. Mm. Bland Bentley-bilar. Du funderar aldrig på att fotografera dem. Jo, det gjorde jag ju, men alltså det var... det kändes... Eller folk som gick ut och uträttade sina behov mitt på gatan. Nej, för att de hade inga avlopp, de hade inga toaletter. Fan, det är massor av bilder som du skulle kunna ta istället för att fotografera vårt B-foto liggande i någon slags... För att det är snyggt ljus. Du har ju inte ansträngt dig för 5 öre att hitta en bild här. Underhållningsbransch, jag tänker... Ja, med underhållning. Du är i Indien, du har ju liksom ett smörgåsbord av... Men vad är det med dig? Jag drivs av någon slags engagemang. Vi kan inte hålla på att ta såna här jävla... Men titta här, titta på den här bilden. Det är ju helt fantastisk. Vet du vad det är? Det är någon tågstation i typ Sydafrika, 70-talet. Nej, men det är apartheid, är det? Precis. Ja. Den här fotografen, han hade kunnat fotografera på hotellet också. Kanske sin kompis i det här ljuset. Men titta på dina bilder här, Henrik. Du har ju också gjort någon försök att berätta någonting. Det vore ju roligt att se dig göra någonting annat än att berätta att du känner Björn Gustafsson. Ja, men vad fan... Det har du gjort många gånger. Man kan i alla fall försöka. Ja. Nu vill jag inte framhäva mig själv på något sätt. Men det vill du lite. Men det vill jag lite. Jag har i alla fall tänkt något när jag tog den här bilden. Nej, men den där är jättefin. Den är jättefin. Men jag tänker så här, det här är ditt uppdrag nu. Eftersom du är lite inne på det här så ska du få ta en bild som berättar någonting. Jag vill ta ett steg till. Som betyder någonting ska du få göra. Och då ska jag skicka iväg dig till en plats där du inte har varit förut. Jag behöver ingen pass, hoppas jag. Nej, du behöver ingen pass. Nej. Du behöver ingen pass. Utan du ska åka till Rimbo. Okay. Det finns ett tvätteri i Rimbo som är väldigt speciellt. Det är en av Sveriges absolut hårdaste arbetsplatser. Dit ska du åka och du ska komma tillbaka med en bild som betyder någonting. Och den bilden ska få mig att tänka lite annorlunda om det Sverige vi lever i idag. Jag ska alltså säga något om Sverige genom att fotografera ett tvätteri i Rimbo. Ja. Okej. Okay. Jag fattar. Jag skulle vilja ge dig ett uppdrag och du ska inte få plåta orättvisor i samhället, för det är väldigt lätt för dig. Det är bara att fotografera själv i spegeln nämligen. Va? Ja, men du är en orättvisa. Hur då? Hela din existens är en orättvisa. Vad då? Ja, men det är bara att titta runt här. Det här är väl knappast, vad ska du säga? Det här är tvärsnitt eller? Nej, det säger jag inte. Jag säger inte att jag är tvärsnitt. Jag säger det, vadå, du vill också... Du är en av de mest privilegierade människor som finns i det här landet. Ja, det är jag säker, men det är ju du med. Du kan bara ta selfies och säga, här har du svenska orättvisan.
Jag är ju, 360 grader. Du är ännu mer orolig. Du är ännu mer överklass än vad jag är. Nej, det är absolut. Du är överklass. Nej, nej. Du är fan, nej, du är Täby. Vilken klass, nej, samma klass som Reinfeldt. Nej, det gjorde jag inte. Jag har inte gått samma klass som Reinfeldt. Nej, han är jag har gått samma skola som Reinfeldt. Du är också kulturelit. Nej. Plus att nej, det är inte. Eller ska du hacka ner på mig mer? Nej, det är klart. Jag tänkte att du ska få gå in i dig själv. Du tycker ju att du är lite... Ja, säg vad är jag? Säg vad jag tycker. Du är lite cool och lite bra. Så här. Du ska få träffa likasinnade och så ska du fotografera dem. Du kör ju Porsche. Ja, men vad fan, du behöver inte dra upp det. Henrik kör... Ja, men jag skilde mig och så tänkte jag så här, om jag någon gång i livet ska ha en sån här bil så är det nu. Och den är begagnad, den kostar lika mycket som en Volvo. Så det är ingen dyr, den var inte dyr. Kostar lika mycket som en Volvo. Det. Ja, det gjorde den faktiskt. Du, jag tror dina bromsar kostar som en Volvo. Du är en riktig champagne-socialist, Henrik. Du ska få träffa likasinnade. Det finns nämligen folk som kör bilar av din typ på bana. Mm. De betalar väldigt mycket pengar för att få köra runt så fort de kan. Och så träffas de, äter, lever ihop, kör sina bilar, pratar om sina bilar. I denna miljö som är lite mer, vad ska vi säga, rik. Ja, det kan man ju lugnt säga. Så ska du berätta något om Sverige. Ja, men bra. Det låter bra. Bra idé. Då tänker jag att det här uppdraget blir bra. Då kommer min bild och din bild tillsammans ge en bild av Sverige. Mm. Då berättar vi med någonting ihop. Mm. Mitt uppdrag är lite svårare än ditt. Nej, mitt är svårare. Nej, mitt är lite svårare. Mitt är väldigt mitt svårt. Mitt är ganska svårt. Ditt är inte svårt. Fast mitt är på riktigt. Ja, ditt det, uppdrag är ju... Jag går in i en värld som inte fotograferas. Nej, du går in i din egen kupé. Ja. My name is Peter Menzel. I'm a photographer in California. I början av 1990-talet kommer fotografen Peter Menzel hem från en lång reportageresa i Somalia och Kuwait. Han slås då av att folk verkar mer intresserade av Madonnas sexliv än av orättvisorna i världen. Menzel får då en idé till ett gigantiskt fotoprojekt, Material World. We lived with families all over the world in 30 countries and we asked them to take all their possessions outside of their house and then we asked them a whole lot of other questions. One of which is, what makes you happy and what do you value? And those are the kind of questions I think that made other people that saw the book really question themselves. Men Peter Menzel är inte ensam om att jämföra familjer och hem. Fotografen James Mollison har till exempel låtit barn visa upp var de sover för att uppmärksamma barns rättigheter. Och konstnären Dita Peppi har låtit fota sig själv i andra familjer för att undersöka hur livet skulle se ut om hon fötts någon annanstans under andra förutsättningar. The question that we were asking, you know, is can all of us have all the things that we want? A large percentage of us certainly don't have all that we want and we're always bombarded with people that have more things than we do and we're tempted to want more things and that's the way consumerism works. Han bor på en båt och känns som en riktig sofo-hipster, fotografen Kasper Hedberg. Men skenet bedrar. Kasper har vunnit massor av priser och jobbat som bildjournalist över hela världen. Han har skildrat människor från olika samhällsklasser. Herdar i Sydsudan, barnarbetare i Bangladesh, men också stekare på Stureplan och riskkapitalister. Med andra ord, han är en fotograf som kan det där med att smälta in. Varför röker vi cigarr? Vi ska ju komma i stämning nu. Och liksom närma oss den privilegierade klicken människor vi ska... Är det så här de har det? Ja, det vet du. Nu kommer jag komma dit. Det kommer vara så här kaos. Jag tänker jag måste ha en plan. Vad skulle det vara? Det är viktigt att komma lite förberedd i alla fall. Att du kanske har läst på lite om de här sportbilarna. Sen ska du ställa frågor till dem. Då är det jättebra om de får lite expert. För du kan inte komma in och ta över och briljera. Men det är som man är på en dejt ju. Mm. Alltså om man är på någon sån här första gångs dejt, då ska man ju inte hålla på att bräcka och nej. Man ska lyssna nej, och vara intresserad. Och så här. Man jättebra, måste men alltså, det är ett socialt sammanhang så, ja. som gäller att använda sig av sociala knep. Sen tycker jag det är bra att vara förberedd rent mentalt på att liksom, tänka ut en bild som man vill ha. Liksom, som man, den vill jag komma hem med. Ett förslag då är alltså förhållandet mellan de här, alltså ömheten mellan
mannen och maskinen. Ja, och ha gärna en färdig målbild också, hur det skulle kunna se ut rent visuellt. Ja, det ska jag göra. Rimbo. Här har jag åkt förbi många gånger. Men då visste jag inte att här finns en av Sveriges tuffaste arbetsplatser. En bransch där belastningsskadorna är högst i hela industrin. Och lönerna är inte direkt höga. Sanna Sjösvärd är en fotograf som är bra på att komma människor nära. Även i svåra situationer. Frågan är bara hur hon gör. Den här jag sett förut. Den är ju fantastisk, den här bilden, tycker jag. Och det är ett ögonblick. Jag har bara skildrat. Det är inte så att jag ställt honom rakt upp och ner, utan han tittade ut och jag såg tillfället och så tog jag en bild. Ja. Men då har jag ju följt den här familjen under flera år. Ja. Jag ska ta en bild ifrån den här arbetsplatsen. Jag ska beskriva miljön och människorna som jobbar där och deras vardag. Jag har någon slags känsla av att det vore skönt om jag var osynlig. Och bara fick gå runt där och plåta dem när de är ostörda. Jag känner att det är väldigt mycket hinder som jag måste komma igenom. Jag tror inte att du ska välja bort dig själv i det här, utan du ska vara där Johan som kommer dit. Och du ska försöka vara så öppen som möjligt. Och det viktiga är att det här mötet, inte att du ställer dig framför med kameran och tar en bild. Tycker du att det är jobbigt att närma dig människor? Nej, det gör jag inte. Men jag kan finna, jag är lite otålig, tror jag. Jag tror inte att jag kommer att tycka att det är jobbigt när jag väl är igång med det. För jag gillar ju att liksom söka och jag har ingen problem att ta kontakt med folk egentligen. Men det blir en påtvingad situation. Och jag är nog mer rädd för att jag ska göra fel så att jag liksom orsakar någon skada. Att jag är för klumpig eller så att jag stänger dörrar. Om jag ska ge dig ett bra tips här nu. Mm. När du kommer dit idag, försök att tänka så här. Det viktiga är inte att jag ska ta en bra bild. Det viktiga är att jag ger av mig själv när jag kommer in här. Så ju mer du ger och öppnar dig så kommer de öppna sig och då kommer du ha bilden hemma. Jag lovar dig. Jag tänker att det här är bra, att man liksom går runt så här mycket och bara tröttar ut sig på miljön. Man vänjer sig vid miljön. Mm. Sånt här gillar jag. Stel miljö. Då är vi helt fel plats. Tjena. Hej. Jag får hälsa. Johan heter jag. Anton. Vi har träffats förut. Har vi? Var då? Du bärade en blomma i mitten av Stockholm. Och jag frågade dig, kan jag ta en bild med dig? Och du sa nej. Nej. Du sa nej, inte just nu. Men jag kommer ihåg det. Jag köpte faktiskt ett olivträd. Ja, det var en sån där. Ja, en stor grej. Får jag ta en bild av dig? Ja. Jag vill inte vara för offensiv. Jag tänker om jag går fram och tar hand, det blir så formellt. Man blir alldeles ställd. Nej, men man kan säga hej, jag heter Johan. Det är rätt trevlig öppningsgrej. Du lär mig. Du ska ta i hand när du hälsar på folk, Johan. Okej. Tjena! Hej, Henrik. Maximilian. Hej. Ska du köra något? Ja, jag får se. Hej, Henrik. Tjena, hej. Hej Henrik, god morgon. Hej, god morgon. Jag bodde grannar där i Bromma förut. Är det sant? Ja, han var från Bromma. Jag sa det. Det är dina gamla grannar. Ja, det var det. Vad roligt. Hej, hej. Det var nästan smärtsamt. Träffsäkert. Kniv i leven av revbenen. Ja, det var bra. Du är inne. Den blir säkert bra. Nej, det blev inte bra alls. Vilken är det här då? Hej Henrik. Hej då. Du har inte tid att stå här nu. Du kommer nog inte ha många andra chanser idag när bilarna står uppradade så här. Alltså. Men vad fan, det här är väl ingen bil? Ja, vem vet alltså. Gå nära. Här har vi en. Hej.
Se glad ut då. Här, glad. Så armbågarna på taket. Armbågarna på, där har vi den. Är du nervös? Va? Det är som att det är fel gubbar i bilarna. Alltså. Ja, ja, ja. Eller hur? Förstår du? Man vill ju ha en så här 22-årig tysk. Ringer bra? Svårt. Ringrostig. Ja. Stanna gärna upp lite längre. Liksom. Vänta lite tills situationen nästan blir obekväm. Låta dem liksom tänka lite, okej, okay, vad ska jag göra nu? Och där kan där, vi. Ja, där. Där kan vi komma. Mm. Ja, då har du helt rätt i. Det ska jag ta till mig. Ni kan låtsas som att jag inte är här. Ja, inte den gamla. Ibland när du kommer fram och pratar med dem, det är jättebra och du frågar och lite bakgrund och sånt där. Men sen tar du upp kameran direkt efter och så börjar du snappa av rakt framför liksom så nära. Men kameran kan ju se ut som ett vapen för många så att de duckar och blir lite så här. Så att ha det där mötet, prata med dem, men ta några steg bakåt. Få en överblick. Ja, nej, jag fattar. Det är en bra tips att jag liksom backar ut så jag ser, får en överblick, ser hela scenen och sen så jobbar jag mig in. På det igen, på det igen, på det igen, på det igen. Ni ska kolla på sidan. Ja, vad trevligt. Jag var min fru och barn. Tackar. Hur lång är matrasten? 20:65 över 6. Det är snabbt. Ja, jag äter mat hemma, jag äter bara lättare. Jag vill inte ha magsår. Nej, det är bra. Jag äter så sakta. Oj, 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 kolla. Ja, men det är galet, Amitav. Oj, här var det nystädat. Jag försöker hålla efter lite grann. Det är inte så mycket ungar i bilen, eller? Nej, det är inte det. Det är inte det. Vi börjar från noll. Ja, launch control. Ja, launch control. Ja. Är du redo? Ja, nu kör vi. Ja! Är vi uppe i? Jävlar vad fort det går. Bra där! Fortare, Bengen! Ja! Skrik in i kameran, Jonas. Yes! Nu kör vi! Livsglädje. Ja. Skulle jag kunna få ta ett porträtt på dig här framme? Är det okej? Okay? Det är okej. Okay. Där, jättebra. Jättebra där. Jättebra. Så måste man trycka där. Den mäter om du är effektiv, eller? Ja, men de räknar ju hur många personer som är på stället. Till exempel här. Ska vi köra 400 per person och timme här, ja, om vi lägger. Hur länge har du jobbat här? Sen 98, 15 år. Bara kvällar. Det passar mig. Jag är ingen morgonmänniska så jag tycker om att börja klockan 2. Får jag ta några bilder när du jobbar? Jättebra. Du kan gå närmare ljuset bara, om du går in närmare sådär. Jag har ingen platta på eller? Nej. Jag vet inte om jag har fått en bra bild, men jag gillar processen att liksom, att de släpper mig. Johan heter jag, efter ett tag. Och skiter att jag står där. Det går ju ganska fort faktiskt. Jag trodde att det skulle ta mycket längre tid, men... Och då känner man sig helt fri. Får du ta en bild när du tar på dig hjälmen? Nej. En bild? Nej. Så är bara en riktig, så man får en sportbild med hjälmen på. Snälla. Snäll du är. Det är jävla mycket din stor. Ja. Det här blir jättebra. Det här är bra. Kolla på min mage allihopa. Här, titta här allihopa. Henrik är ju inte blyg, alltså han är ju väldigt direkt och rakt på och springer fram hej vilt här och det är kul att se. Det här känns som ett tillfälle där man faktiskt måste vara ganska rakt på liksom.
Henrik! Det var väldigt kul när han prånglade sig ur. Alltså ja. Den bilen kanske kan dyka upp nu. För att det är inte helt lätt att ta sig ur en sån här bil graciöst. Nej. Men den går ur var inte dumt alltså. Nej, vad fan missar jag allihopa. Han tar sig ut nu. Ja. Det är det. Det är som att man planerar ögonblicket. Ja, precis. Alltså i sportfiske, gå fort. Först måste du vänta 5 timmar på att det får napp och sen när det får napp, då måste ja, då måste jag rycka hårt. Ja. Jag tänker att jag har bilden, tänker jag. Du är nöjd nu? Men kom igen, det här är liksom... Det här, nej, men jag kan säga så här, du har kämpat på jätteduktigt. Ja. Först tyckte jag att du ville göra det lite enkelt för dig, men sen så lyssnade du på vad jag sa och försökte fånga någonting som hände av sig själv. Så visst, ut och köra bil nu då, själv då. Är du nöjd? Ja, ja. Hur bra jobbat. Ja, vad gullig du är. Det är bara bevis för att jag inte fuskar. Jag är ju astrött, så jag orkar inte med heller. Men jag tänker att jag har några som är bra. Den här tycker jag är bra. Att den kan vara en bild. Den sitter, den är jättefin. Det får vara, jag tror du får vara en ord här. Bra jobbat. Samma. Ja. Could have been a sailor, could have been a cook. A real life lover, could have been a book. I could have been a signpost, could have been a clock. As simple as a kettle, steady as a rock. Oj, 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 oj. De ryker fortfarande ur ugnen. Är de gräddade? Oj, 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 här är heta grejer. Du skulle ju prata din sort. Ja, min sort, ja. Ja. Det som är med de här som är väldigt rika är att det är jävligt kul att vara rik. Alla när de har kört med bilen, de var på sån jävla bra humör. De gick runt så här hela tiden och bara, det är så jävla roligt så här liksom. Och då märkte jag att precis när de kom ur bilarna eller när de körde, där var de som lyckligast. Så då tänkte jag, då är det jag ska fånga. Mm. Så här kul har de rika. Det här är liksom en vanlig tisdag. De är ute och kör sina supersnabba bilar och har jävligt, jävligt trevligt. Så jag träffade en kille som heter Bengan och han var den gladaste av dem alla. Och jag fick åka med honom. Och då bara tog jag upp kameran och så bara försökte jag slänga av bilder där inne. Det var helt omöjligt. Det gick ju jättefort liksom. Okej, okay. In i bilen alltså? I bilen. Så jag bara tog. Men sen när jag kom hem så märkte jag att där var den. Den var i den där, när jag satt och sprayade i slutet med den där bilen, med Bengan. Ingen är gladare än Bengan, kan jag säga, när han får köra Porsche. Jättefint. Om jag skulle hitta essensen av den där dagen, så är det Bengan i 290 i sin Porsche. Taget ur sagolandet. Kul att du hittade ett tema i glädjen. Ja, det var mycket tack vare Kasper som sa liksom, märk vad det bär hän och så åk med istället. Så ja. Får du se vad du får. Då fick jag något helt annat. Men du då skulle göra en annan del av Sverige. Ja, precis. Jag visste inte riktigt vad jag hade att förvänta mig. Jag hade inte varit där innan. Och jag tänkte att jag får vara lite blank papper här. Och Sanna Sjösvärd som jag träffade, bland de första grejerna hon sa var att du får inte ta upp kameran det första du gör. Du får gå runt och prata. Det här var en väldigt speciell arbetsplats där det rullade tvätt precis överallt i såna här vagnar. De är chippade tvätten, så den liksom, det är små robotar. Och folk står vid maskiner dagarna ända och får serva maskinerna manuellt. Och har mätare framför sig som går över och blir röda när de inte är snabba nog. Oj. Så jag fick omedelbart oerhörd respekt för de som var där. Den första jag fastnade för, och jag fotograferade ganska mycket, var en tjej som heter Carola. Här står hon och kör upp lakan i någon hiss som drog upp de här i taket. Jättefin bild. Men när du tänkte så här, tänkte du då att du ska bara ta porträtt på olika människor? Vad är det du ska berätta? Vad tänkte du? Jag vill träffa på personerna. Det var de som var intressanta. Man märker så här, den här blir det.
Det är som en relation. Jag kommer fram och säger hej och snackar. Då ser jag att, om det är pikt eller inte. Ja, det gick inte att runt och promenera i någon bubbla där inne och ta foton. Utan här var det fråga om att kliva in i deras värld på deras villkor. Deras lunchraster var ungefär 20 minuter. Och så hade de då, när det var rast, så bara gick folk. Det var inte, du vet, kan du stå kvar? Utan det är bara, helt plötsligt var det tomt där inne. Ja. Och då var de hänvisade till fritidsaktiviteterna. Vad man kan göra på sina raster. Ja. Då finns det skojakuben. Fantastisk bild. Här inne får man må gott. Ja, här är lite mys. Gud vad mysigt. Här var det glad stämning. Ja. Här var det skämtsamt. Ja. Men jag tänkte ändå att jag skulle ta en bild sen där jag kunde summera alla mina intryck därifrån i en bild. Det var en jätteutmaning. Mm. Här är som gjort för en bildserie det här stället. Mm. Men jag fick Rafia att ställa upp på en bild. Oj, vad fin. Där hon hamnade automatiskt i en slags... center. Och ja, hon hamnade i någon... Den där påsen, eller? Hon försvann lite. Hon tog en paus. Ja, du menar så, jag ställde upp henne och höll på. Och så sjönk hon ihop. Och då kände jag att där fanns den bilden. Ja. Och samma dag i Anderstorp. Det kan man ju säga ändå. Det är två sidor. Två sidor av ett land. Ja. Ja, men vad bra. Bra jobbat. Detsamma. Ja. Snyggt. Bra. Roligt. Vi har inga enkla kameror. Om man har titta och skjut liksom... Elgiganten. Inga... Följ E4 bara, rakt upp. Där är dörren. Aha. Följ E4. Norrigt. E4. Hej då. Hej då. Hej då. Hej då. Tack för den här tiden. Det var jättekul. Ska du sluta? Ja. Dinkablarna då? Ja, men de är färdiga. Har du putsat alla objektiven? Ja. Ja, hej då. Hon drog. Jävla stil. Om ni också har bilder som ni har tagit som kanske vidgar bilden av Sverige, så lägg upp dem på något slags socialt nätverk och så hashtaggar dem med alla är fotografer, så kommer Johan och jag att kommentera de bilderna som vi gillar och tycker är intressanta. Fast den där innan är bättre. Den? Där är en snygg kille. Där, ja.